fjällvärldens ledande hotell är det jätteviktigt för oss att välja ett samarbetspartner med högsta noggrannhet. Vi är därför jätteglada att vi har fått förmånen att ha en helg med de här två stjärnorna. Men nu är frågan, vad får man egentligen när man är med? Alltså, vi jobbar med det som händer när foten åter möter huvudet. Ja, men vi kan ju säga att vi skalar av mycket av intrycken för att verkligen skala fram det som är viktigt på riktigt. Så jag som en stressad vd, skulle jag bli mer landa? Ja, det skulle jag säga. Precis ja. Så. Ja. Och vad händer då när jag blir landar? Nej, men vi tror ju att vi har så mycket, alltså som människa så har man ju sån potential. Det finns redan så mycket i oss. Och ibland när det är för mycket grejer runt omkring oss så är det svårt att ta vettiga beslut. Men vi vet ju att du gärna springer 50 mil varje gång. Måste man göra det när man är med? Nej, vi kommer ju använda liksom den fysiska rörelsen mer som en dörr in i kroppen på något sätt. Och hur känner man när man kommer härifrån då? Vi hoppas ju att du känner att du är mer faktiskt både fysiskt och mentalt landad i dig själv. Men det är ju faktiskt så att det är våra basbehov som behöver vara på plats. Och de är oftast inte det idag. Så att via fysiska och mentala grejer och förutsättningar som vi skapar under den helgen så kommer den processen att starta. Det kommer inte bli en av alla tusentals ledarskapsföreläsningar man lyssnar på med andra ord. Långt ifrån. Ja. Och det är en av utmaningarna också när vi står och pratar om det här just för att vi ligger ju i framkant, precis som ni så gör vi också det. I framkant med någonting som egentligen är så otroligt supernaturligt som blir det här liksom, unika samarbetet som vi har och vår produkt. Mm.